hjärtat sjung. Ja, då var äntligen tiden inne också för oss, ja, här i Hjärta sånger. För dig som bestämde för att lyssna till andlig sång och musik, önskar alla lyssnare i programmet då Hjärtat sånger, för det är just namnet på det program som du också lyssnar till, som för första gången av en händelse lyssnar på radio den här tiden. Jag som presenterar programmet heter Roland Eriksson, och jag vill gärna hälsa dig som lyssnar välkommen med, och ett välkommen även till dagens tekniker i kontrollrummet, Mats Larsson. Då har vi förmånen att få presentera åtminstone fem sånger, eventuellt en kort sång till på drygt en minut, om tiden medger nu. Tack för ditt brev eller vykort som du sänt in. Tyvärr är det inte möjligt att alla inkomna önskningar kan få plats, men som du vet försöker jag få med så mycket som möjligt och samtidigt försöka se till variationen och bredden av utbudet. Tiden vi har till förfogande är fram till ekonyheterna 17:30. Hur är det? Vågar vi hoppas lite mer på att våren på allvar är på väg nu? Vissa tecken tyder på det, även om vi hörde nu att det kanske blir lite omslag igen i vädret nu när vi haft lite varmt och skönt. Och visst är det väl underbart när det är vår, och i mitt fall till exempel Mattias, 5, snart 6 år, kommer med sin lilla varma hand full av tussilago och till och med någon blåsippa som kommer med. Hoppas att även du blir utsatt för något liknande om du inte redan upplevt det. Det kan kännas som om allt är av nåd i en sån stund. Trots att inte allt alltid är toppen, som vi säger ibland. Ett och annat stort eller litet bekymmer som vi bär på, så glöms det svåraste bort och det fina kommer i centrum. Kanske vi kan känna med ett kristet språkbruk då att allt är av nåd. Astrid Nilsson i Strömsbruksvägen i Harmånger önskar få höra en sång där Bo Settelin skrivit ord till en gammal melodi sjungen av Erland Hagegård. Allt av nåd, med varma hälsningar till alla jag känner, så önskas jag bland annat en härlig vår. Till det vill jag bara säga tack och detsamma till dig. Om den sången kan sägas att det är självaste den femte evangelisten, Johann Sebastian Bach, som skrivit musiken. Den har årtalet 1725, och det som jag strax ska spela är en inspelning från 1984 med Nils Lindberg vid orgeln och Erland Hagegård som tenorsolist. Och på originalspråket heter det Bist du bei mir. Och det är en aria för en röst, allt av nåd. Den lyssnar vi i tacksamhet på nu. Mm.